Hörrni, vilken härlig kväll det här är. Och vad glad jag är att vara här på Maxim. Jag har nämligen precis kommit hem från Norge. Och då är man glad när man är i Sverige. För om det är någonting man kan säga om det landet, så är det nog att de är ganska utvecklingsstörda i huvudet. Alltså, de har tamejfan majs på allt. Har ni varit i Oslo någon gång på en korvkiosk? Man köper korv, de fyller den med majs. Det är en annorlunda produkt. Och man tänker, de kanske skulle fråga, vill du ha majs? Nej. De bara häller på majs på din korv, så då har en majskorv fick du. Du har inte beställt det. Jag köpte kebab. Det var fan så jävla mycket majs i den här pitan att det var, man såg inte ens kebabben. Du går och köper en soffa där. De bara, ja, ska du ha majs på soffan? Nej. Det är fel på dem. Jag var där i Norge för att vara med på norska comedyfestivalen. Och jag åkte dit och representerade Sverige i en landskamp. Eller som det heter på engelska, a walk in the park. Vi vann helt enkelt. Ja, tack så mycket. Det var jag och två stycken andra komiker som var där och representerade Sverige. Det var Özz Nujen och Soran Ismail. Sverige. Ja. Jag var minoritet för helvete. Det borde ha hetat istället typ två bergsgorillor och ett fyllo. Det hade väl varit mer passande än Sverige just. Men det är intressant. Jag är ju väldigt stor i Norge. Det såg jag på de här stand-up-affischerna för festivalen när mitt namn stod där längst ner. Og mange andre. Precis. Man tänker, är du bitter? Är du bitter för att du inte stod med? Nej, det är jag inte. För att det var majs nämligen över hela affischen ändå. Så man inte...